Då kikar vi på höjdpunkter ifrån vår match där vi kan konstatera att Gajas Said lyfter in den här bollen lite enkelt förbi Isaksson i målet och ledning för Vålerenga med ett mål mot noll. Andra halvleken så och inhoppande Agiri får in bollen och den går fram till Mohamed Abdullah som trycker in 2-0 målet för Vålerenga, hans enklaste mål säkerligen i karriären. Djurgården då, han skapade den här möjligheten, Magnus Eriksson, kapten för dagen, försökte få fart på Djurgården. Men det var Vålerengas match och till slut kom också 3-0 målet genom Mohamed Abdullah som skjuter bollen via täckande Djurgårdsben fram till 3-0 för Vålerenga. Djurgården hade sedan ett par möjligheter att snygga till siffrorna, bland annat då Jonathan Augustinssons skott som Sandberg tippar i ribban. Och efter hörnan här så var det ju nära en reducering och Naki mittbacken skickar bollen i egen stolpe, men det var inte Djurgårdens dag det här. Och laget förlorar till slut med 3-0.